Välkomna till en ny video här på min kanal. Det här är ett samarbete med Gimme the App. Och pappa ska berätta vad vi ska göra. Och först ska jag bara göra en sak. Jag önskar er alla god jul, för den här kommer upp den 23. 25. Nej, 25 då. Dagen efter. Ja. Så alla har redan firat jul. Ja. Och det är kanske någon som firar idag också. Och då kommer detta paketet att vara öppet. Mm. Och det är mitt paket. Ja. Är du spänd? Ja. Ja. Vi får se vad det är. Ja. Det är julkul. Ja, det är julkul. Det kanske är en stor julkul. Det vet man inte. Kanske stort gosedjur. Ja. Och nu, men det är inte det vi ska berätta om. Nej. Jag har faktiskt en överraskning till, Lukas. Mm. Du har ju hållit på med Gimme-appen nu ett tag. Mm. Ja, och du har hjälpt till här hemma. Mm. Vad tycker du är roligast än så länge att hjälpa till med? Duka undan. Duka undan, ja. Mm. Ja, för det är så jag pratar med Piggy. Mm. Och det är så att jag, mamma och Piggy kom fram till att du ska kämpa så hårt som du kan nu fram till julafton. Men med att du har gjort detta samarbete så ska vi hjälpa dig med hjälp av Piggy att nå din dröm. Hur då? Ja, hur tror du? Vad är din dröm? Är FIFA. Ja. Och denna videon är ju dagen efter julafton. Mm. Så vad tänker du då? Om Piggy hjälper till och uppnå din dröm? Ja. Ja. Vad betyder det då? Att jag kommer nå min dröm. Ja, och även om du inte riktigt når hela vägen själv så med att du gjort samarbete så går Piggy in och hjälper till. Hur då? Och köper, lägger in de resterande pengarna. Vad är det? Så på julafton så kommer du ha uppnått din dröm och du kommer ha... FIFA 20. Hur känns det? Bra. Är du taggad? Ja. Så jag har en följdfråga också. Okej. Vad är din nästa roll? Det är... Mobil. En mobil? Ja. Alltså, men ni har en gemensam mobil? Ja, men hon använder den hela tiden. Ja, men är någonting annat då tänkt? Någon leksak eller någon... Något inom datorn? Vet inte den? Nej, en laptop. En laptop? Ja. Du också? Precis som Tindra? Ja. Är det det? Ja. Vad ska du göra med den i så fall? Jag vet inte. För du vet, det var en annan sak du sa till mamma som du också vill ha. Vad var det? Kommer du ihåg när det är snö? I backen? Pulkabacken? Ja. Vad har du alltid velat ha sedan du var liten? Snowboard. En snowracer? Ja. Som du kan styra med ratt? Ja. Så ja, den kanske man kan lägga in. Ja. Även om vi inte har så mycket vinter här nere, men det är några dagar. Ja. Så du kan ju fundera. Ja. Och jag vet inte vad. Mer vi ska prata om. Nej, är det något annat du vill säga? Ja, om ni har något stort paket. Mm. Nu kan ju skriva det de önskar allra mest. Kan de ju få skicka till oss på Instagram eller skriva. Kanalen. Ja, precis. Sen är det ju, du spelar inte så mycket Fortnite nu, men det är ju fall Fortnite kanske blir lite snabbare igen. Lite Rift och... Mm. Och vad med? Och sen tar jag en till. Ja. Dun, dun, dun. En äkta pickaxe. Ja. Men om Fortnite blir lite snabbare så kanske du kan börja spela igen. Det får vi se. Ja, men... Vi ska prata om Gimme.
Ja, men det går bra att prata för. Vill du säga något annat? För annars så får du önska dem en grej till. Vad ska jag för önska? Efter julen kommer... Jultomt. Nej, den kommer på julen. Men vad kommer sen? Det smäller. Raketer. Ja, och vad är det då? Då är det ett... Nytt år. Precis. Så kan du önska alla ett gott nytt år. Gott nytt år! Så syns vi nästa år. Hello. Hej då, tack för detta. Hello. Året. Så syns vi nästa år. Hello.